Hej allesammans och välkomna till den dyraste, kanske, kalendern hittills. Nej, det är nog inte det. Jag har köpt några riktiga dyrgripar på senaste och det här är Libertys adventskalender som har landat hem till mig idag. Och för er som inte vet vad Liberty är, så är det lite likt Space NK, så ser det som ett lyxhus i Storbritannien. Och det här är alltså då en riktigt dyr kalender, över 3000 kronor. Och I'm very excited. Om ni undrar varför min energi är låg eller det har varit lite sporadiskt, och det kommer att vara lite sporadiska uppladdningar den här veckan på min kanal, och det är helt enkelt för att vi har haft ett dödsfall i min närmaste familj, och det betyder att jag har andra människor än min YouTube-kanal att ta hand om, inklusive mig själv. Så jag har inte orkat sminka mig speciellt mycket, och jag har inte orkat jag orkar liksom inte vara peppig och poppig hela tiden. Men jag är jätteglad och jättetaggad på att öppna kalendrar. Och ni behöver inte oroa er över mig. Om jag inte orkar så kommer jag inte jobba. Så det finns lite glädje i att öppna adventskalender också, det vet ni ju. Och jag bryr mig otroligt mycket om att få upp de här kalendrarna åt er. Så det känns jättebra att få tillbaka och jobba lite grann. Vi har varit borta då större delen av helgen, även om ni har fått några videor i slutet utav förra veckan, så har jag inte varit speciellt aktiv på mina sociala medier, och det tror jag att ni har märkt. Men idag ska vi i alla fall öppna Libertys adventskalender. Och jag vet inte om den här är slutsåld, den här släpptes i förra veckan och jag beställde den direkt vid lansering med expressfrakt, kom på 2 eller 3 arbetsdagar från Storbritannien, vilket är väldigt väldigt bra, rakt till dörren. Nu tycker jag att vi börjar med Libertys adventskalender 2021. Förra året öppnade jag den här, men den kalendern var inte min, utan jag fick inte tag i den förra året, och min kompis Emma, en av mina nära vänner, hon skulle ha den här som sin adventskalender, så jag fick låna hennes, unboxa den, sen stoppade jag snällt in dem igen i lådorna och sen öppnade hon den som vanligt i december. Men i år så har jag alltså köpt den på egen hand. Det kan vara så att det som tänder Emma mest är att hon är parfymfreak, och hon, jag tror att det kommer någon typ av limited edition parfym i den här, det brukar det göra. Den ska såklart Emma få. Den får hon ett år senare som betalningen. Nu ska vi leta efter lucka nummer 1. I lucka nummer 1 i Liberty-kalendern, Liberty har för övrigt massor utav lyxmärken. I den första så har vi en full size, och det hoppas jag att det är en del i den här. Åh nej, den här har varit öppnad. Så att jag såg inte det först nu, den är helt kladdig och förstörd. Den här ska jag, det ska jag faktiskt skriva till Liberty om, för att det här är ändå en så pass dyr kalender. Det här är Libertys, nej, det här är Voterys Brightening Hyaluronic Serum 50 ml. Och den här kommer inte jag våga använda nu när den har varit öppen, för jag vet inte hur länge den har varit öppen och så. Men det här är alltså en återfuktande hyaluronsyra med AHA glycolic acid, som min hud absolut älskar. Så det var ju synd att den här var trasig, för att I would really love this one. Men jag lägger nog i den här igen, jag gör så här. Och sen så lägger jag den här åt sidan på mitt bord för att jag ska komma ihåg att skriva till dem sen. Jättekul med full size. Jag tycker att jag har haft mycket kalendrar som det har varit någonting fel på i år. Det har varit någonting fel med kartongen eller spruckna saker och så. Och jag har kanske haft lite otur, och en del av kalendrarna är inte så konstigt, för att jag får dem ofta som ett fotoexemplar. Alltså de få kalendrarna som jag har fått alltså, och några av dem har varit sönder, det har liksom inte varit inför sista kollen inför släpp, utan jag har fått den tidigare än så. Så att jag tänker att jag vill skylla på det. Men i det här fallet så kan jag ju inte skylla på någonting. 21 var det, jag trodde det var nummer 2. Nu ska jag inte prata mer. Lucka nummer 2. Där har vi en burk. Åh, David Ness! Okej, jag vänder på den här. Den här kalendern är för övrigt så fin. Ifrån en av mina absoluta favoritmärken, och då menar jag verkligen favoritmärken. Det här är det hårvårdsmärket som jag använder hela tiden. Jag håller på att testa ett annat shampoobalsam just nu som jag inte alls tycker om. Jag älskar Oy-serien från Davin S. Det här är i alla fall deras Momo Conditioner, Moisturizing Conditioner for Dry or Dehydrated Hair. Den här ska jag absolut testa. Den här ska jag bryta silet på. Åh, du luktar så gott! With Jello Melon Extract. Super excited about that. Jag älskar, älskar, älskar David Ness. Lucka nummer 3. Åh, Frank Body. Vi har en cleanser. Vi har deras Charcoal Face Cleanser. Jag gillar verkligen den här förpackningen. Det här är Frank Bodys Charcoal Face Cleanser 35. Och det är en djuprengörande rengöring som också ger mycket lyster och exfolierar huden. Hjälper också till mot rödheter och inflammationer i huden. Exciting! Lucka nummer 4!
Var det där tre? Det var det. Vi har något litet. Vad är det? I lucka nummer 4 så har vi från Malin plus Guetz, som jag aldrig kan uttala. Det här är en full size lip moisturizer. Det är alltså ett hydrating lip balm. Vi har fått väldigt lite lip balm i år. De brukar jag ändå spara, för att jag går igenom otroligt mycket lip balms, för att jag har så mycket eksem och så mycket torra läppar. Så att jag gillar verkligen att gå igenom mycket läppbalsam. I will absolutely behålla den här hydrating lip balm. Bra mix hittills, måste jag säga. Lucka nummer 5, åh, där har vi 3 saker. Här är nog det som kanske Emmalicious vill ha. Eller nu är det inte bara detta, men det här är ifrån Wilhelm Parfumier. Och vi har fått Dear Polly Morning Chess och Mango Skin Eau de Parfum i i 2 ml. Så här ser kartongen ut. Jag kan visa hur en. Det är ju bara såna här små samples, antar jag. Gud vad gulligt. Okej. Ja, jag börjar inte spruta alla här. Alla vet det. Jag kan inte beskriva dofter ändå. Och jag kan inte. Jag kommer bara sitta här och nysa när jag spelar in i en så liten space liksom. 3 parfymer, det tycker jag är kul ändå. Okej, bara 2 ml. Jag antar att det är ett ganska dyrt parfymmärke eftersom det är Liberty. Och vi får ändå 3 stycken. Så I'm okay with it. It's not my favorite, but I like it. 6, i lucka nummer 6 så har vi en bath oil. Ifrån Oliverum. Heter det så? Olivarom så har vi fått, nej. Det är en sån här aromatic, du vet, som är så här lavender och avslappnande och skit. Har man tittat på mig innan så vet man att det här är inte favoriten. Bath oil också. Jag har inget badkar. Och jag hatar när de luktar kryddig skog. It's not for me. Jag får bara huvudvärk. Det är inget lugnande för skit. Jag får bara ont i huvudet. 7. I lucka nummer 7 så har vi från QMS Medio Cosmetics deras Intensive Eye Care Cream. Och det här är 15 ml, vilket jag tänker anta är en fullstorlek. Det här är alltså en Augencreme, står det på baksidan, både för morgon och kväll. Excited! 15 ml är ju standard ögonkräm. I like that for us. Hey, Liberty. Nej men, i lucka nummer 8 så har vi fått Christmas Came Early, your 15 pounds beauty voucher. Det här är alltså en voucher som jag kan använda nästan ett år. För att få lite rabatt på något. Ja. En annan handlar ju inte från Liberty på en daglig basis, men jag antar att Liberty-kunder som köper den här kalendern gör kanske det. Jag får lägga den här någonstans så att jag inte slarvar bort den. Det är ju ändå 15 pund, så det får man ju dra bort på slutsumman givetvis. Men det är ju bättre för någon kanske som handlar på Liberty. Ifrån Ren Skincare så har vi fått deras Glow Tonic. Det här är alltså deras Ren Clean Skincare Ready Step Glow Daily AHA Tonic. Jag har pratat om den förut, jag har pratat om den, jag kommer prata om den igen. Jag tycker om den, det är en lystergivande, glowsättande, exfolierande ansiktsvatten. Supertrevligt, väldigt lik tycker jag Pixies Glow Tonic. Och ja, den är nice. 100 ml. Det är väl inte riktigt en full size, men det är en bra storlek. Det är liksom, den där kommer räcka riktigt länge. Vi har Drama Bomb ifrån Extreme Volume Nourishing Mascara ifrån Uma Beauty. Jag tror inte att jag har testat så mycket från Uma Beauty. Jag vet vad märket det är. Det är i alla fall en mini in black. Jag kan ju tycka när en kalender är så här dyr. Jag undrar vad den ska kompensera med. För det är ganska mycket små storlekar oavsett om det är dyra märken eller inte. Okej, inte jätte. Vi har ändå fullstorlek. Det här kan nog inte, det här är nog inte riktigt en fullstorlek, men den första var ju också fullstorlek. Ja, vi får se, men det här är alltså en volumizing mascara ifrån Uma. Det hade man ju tyckt kunnat vara en full size. I lucka nummer 11. Det här märket har vi fått i lite olika kalendrar i år, speciellt den här lyxkalendrar, så det här måste nog vara något ganska nytt. Det här är ifrån Elixir Skin, inte Elixir Skin, utan Elixir Skin, deras Universal Emulation. Emulsion, jag vet inte hur man säger det ordet riktigt. Emulsion säger jag på svenska. Och det är i alla fall en dagkräm, nattkräm och serum base in one. Och det här ska alltså vara en multikräm
utan nåde. Den här har vi fått i en annan kalender, så jag har läst på lite om den redan och redan behållit den faktiskt. Så I'm a little bit intrigued. 12. I lucka nummer 12 så har vi någon jättevacker kartong, och nej. Från, det här är Aromatherapy, och den här har de gjort i collab med Liberty London då, deras Clear Mind Rollerball. Och det här ska då vara en sån här lugnande skit, tror jag. Clear Mind. Åh, fy fan. Fy fan. Jag gillar som sagt inte det här, det är liksom lavender, palm någonting, eukalyptus, petit grain. Alltså det är bergamott, det är massa sån här, ni vet, jävla, som bara luktar, det bara luktar liksom kryddskåp blandat med skog. På ett dåligt sätt, det kan vara ett bra sätt, men det här är på ett dåligt sätt. I don't like that. I don't like that. Like, alls. 13. I 13 så har vi, nej. We did not. Vi har fått en full size från Surat. Och för er som inte vet vad Surat är, jag har några saker här faktiskt igång just nu. Surat är, här är bland annat deras eyeliner. Det är ett sjukt dyrt märke. I Sverige säljs det på Kao Parfumeri. Och de är distributörer för det också. Och vi har fått deras brow pomade. Ah! Det är en sån här genomskinlig som man kan göra, alltså en bryngelé helt enkelt. Expressionist brow pomade. I, och om ni inte förstod det av att jag öppnade den, så kommer jag 100% att ha den kvar. Det är alltså en sån som man kan göra brow lift typ grejen med. Oh my god, I'm excited. Allt som jag har testat ifrån Surat har varit löjligt, lyxigt och bra. Den här eyelinern, det var inte den, nej men gud, hur? Ja, jag hann och slarva bort den på den här korta tiden som vi var ifrån varandra. Men det är en av de dyraste eyelinerna jag någonsin har köpt. Den enda som har varit dyrare tror jag någonsin har varit Tom Ford. Men den är också vansinnigt bra. Så, I'm very excited. Det här är det jag är mest taggad på hittills. Som sagt, jag ber om ursäkt för min låga energi. Det är vad det är. Jag vill ändå öppna mina kalendrar. Vi har fått en Revitalizing Sheet Mask. Nej, nej. Eye Mask. Det här är ifrån Dr. Eye... nej. Från märket Decree, som är gjort av Dr. AJ Sternam, så har vi fått deras SOS Revitalizing Eye Mask. Så det här är alltså en mask som du kan ha över ögonen. Det är en engångsmask. Den hjälper till att återfukta, lugna, skin brightening, massa antioxidanter och allting. Låter ju onekligen skitbra. Den här måste jag absolut testa. Men eftersom man får en sån här, så måste den ju vara ganska dyr. Och I don't love that for us. But I love that for me. För att jag kan nu ha den på mitt öga. Den hade jag behövt idag, kan jag säga. Vi har fått Dermalogica! Som är ett av mina favoritmärken. Och det här är deras multipower... Ah! Vi har fått deras eye treatment. Multivitamin power firm. Det här är en ögonkräm. Men jag skulle nog nästan se den lite mer som ett ögonserum. Men det är en ögonkräm i full storlek. Och Dermalogica är dyrt. Och det är en jätte anti-aging och superhärlig produkt. Jag har haft... flera stycken, så det här är 15 ml, jag har haft flera stycken sådana här 5 ml. Den kommer jag absolut att ta kvar, jag kan tänka mig att de här ihop kan gå riktigt bra, för jag tycker att man behöver lite mer fukt ibland. Av Dermalogical. Var du 15 det där? 16. Är det dags för? Vad har vi här då? Ett Blossom Bath har vi fått ifrån Susanne Kaufman. Den har vi fått tidigare, förra året fick vi ett fullstorlek hyaluronic serum ifrån dem. Det här är alltså ett bubbelbad. Mountain Pine Oils. Oj. Det här är skog done right då, tycker jag. Det luktar verkligen skog liksom. Inte. Det är ändå lavendel och sånt i. Lavendel, säger man på svenska eller? Men det är liksom inte så stickande. Den här luktar ändå gott. Den här skulle jag lätt kunna ha. Förutom de här jävla aroma therapy som vi varje år. Det har varit väldigt, väldigt lite sånt i år. Men helvete vad de brukar hanta mig. År efter år alltså. Lucka nummer 7, den är fullproppad. Oj, oj, nej. Varför hade de lagt papper i botten? Vilket hån. Ifrån Dr. Sebage så har vi fått deras Hyaluronic Acid Repairing Serum. Det är värst vad de är inne på Hyaluronic Acid fortfarande. Oj, oj, oj. Den stora kartongen med den lilla flaskan. Ja då.
Det här är alltså, nu ska vi se, an award winning super powered serum formulerat med hyaluronic acid och micromolecular kollagenpeptider. Älskar peptider. I love that for us. Nu blev jag faktiskt intrigued. Use under your day cream around the eyes for an instant tightening effect. Or for men as an anti-aging aftershave serum. Exciting! Det här antar jag är en full storlek då. Att den helt enkelt bara säljs i den. Lille lille flaskan. Lille lille flaskan. 18. Åh, vi har en fullsize Olaplex. Ifrån Olaplex har vi fått en nummer 3. Det här är alltså deras hårmask. Det är inte riktigt en mask utan deras nummer 3, alltså perfektorn. Det är alltså tanken att den ska gå ner på molekylär nivå, whatever, och binda ihop svavelbindningarna i håret. Och jag gillar jättemycket Olaplex. Jag har pratat om Olaplex väldigt länge och jag har en på min YouTube-kanal här, så har jag en full recension där jag använder Olaplex produkter i 6 månader, kanske mer. 6 månader bara som vårdande produkt. Alltså jag har använt lite andra stylingprodukter givetvis, men som vårdande produkt och shampoo, balsam etc. använder jag bara Olaplex. Och då finns det en genomgående recension på den. Skoj, den kommer min syster att sno. Hon gillar Olaplex. Och sen har vi lite Omoravitia. Och vi har fått ett till lipbalm. Jag gnällde ju över att jag inte hade några lipbalm i år. Det känns som att den är ganska oplanerad. Det här är andra lipbalmet, vi har fått 2 ögonprodukter, vi har fått 3 eller 4 hyaluronic acid-produkter. Men det här är ett full-size lipbalm ifrån det dyra, polska, nej, tjeckiska. Jag lär mig aldrig, är det tjeckiska? Tjeck va? Budapest, yes. Budapest-märket. Och det här är Omoravitia, supertrevliga produkter och extremt så här lyxigt och lush life grej liksom. Älskar att testa läppbalsam, kommer 100% att try it on. 20, för er som inte har koll på det, nej, så är ju det är 25 luckor i Liberty, för det är ju Storbritannien. Jag har fått en necessär i den här, det är Liberty's Starburst Print Small Wash Bag. I don't care. Det här tycker jag är en jättetråkig utfyllnad. Jag är inte så nöjd med den här kalendern hittills måste jag säga. Det här är alltså en, kalla det vad du vill, men det är en necessär, en liten sådan. Jättefint print dock, det matchar ju. Det är ju onekligen tänkt så att det ska matcha, men för mig blir liksom det här, jag betalar, jag vet inte exakt vad jag betalade, men över 3000 kronor för den här kalendern. Och hittills så har den inte varit värd det. Vi får se vad det är, de här sista luckorna. I lucka nummer 21 så har vi från Hair by Sam Knight Happy Ending Nourishing Balm. Och det här är alltså en hybridprodukt som är en hybrid mellan serum och conditioning cream. Perfekt för att definiera lockar och sånt. Den har B5, keratin och cheasmör. Jag tror inte att det låter som någonting för mitt hår. Jävlar vilken snygg flaska dock. Och den här antar jag också är en fullstorlek. Min vän Sara som heter Defined Curls på Instagram, om ni inte följer henne så borde ni det. Hon kanske skulle tycka att den här var kul att testa. I will send that her way. 22 om hon vill ha den. I 22 så är det okej. Ifrån det här pissigt dyra märken som jag antar att man säger 111 skin eller 111 skin whatever, så har vi fått deras hyaluronic igen acid aqua booster. Och det är ett serum som har både niacinamid och hyaluronic acid. Använd direkt på ansiktet eller mixa 1 eller 2 droppar rakt på din, i din kräm. Alltså jag gillar ju hyaluronic acid, så här är inte nödvändigtvis någonting negativt för mig, men det här tycker jag kan bli lite mycket för en kalender med ytterligare en hyaluronic acid. Dock så är jag ju mer sugen på den här nästan, för den här är ju lyxigt. Sen tycker jag det är kul att de har serum, för det är dyrt. Och det är kul också att de produkterna är i fullstorlek. Men jag vet inte, vi har till exempel inte fått en enda olja, inte en enda dagkräm, ingen mist. Det finns mycket som de hade kunnat välja i de här stegen tycker jag. Men 23. I lucka nummer 23 så har vi ifrån Trish McEvoy deras Beauty Booster Moisture Stick.
Designed for chapped lips. Lägg av, ytterligare ett läppbalsam. Vad händer? Tre läppbalsam. Okej, vi har förresten fått en dagkräm. Men det här är mer en multiprodukt ju. Vad händer? Det här är i alla fall ett lipbalm som är en magically moisturizing wand. Går också att ha på till exempel dry patches och så. Okej. Ja, ja. Sure, sure. Och sen har vi fått den här lyxiga, har vi fått i tre andra kalendrar i år tror jag. Det märks att de kör hårt på det i sin marknadsföring. Och det här är från Augustinus Bade, deras rich cream. Och det här är vegan, står det. Jag vet inte om alla är vegan eller om det finns två olika. Men det här är alltså en kräm som jag tycker definitivt att ni ska googla om. För det här är en jättelyxig och dyr kräm. Men tanken är att du inte ska använda den ihop med serum etc. Utan den här ska liksom göra allt din hud behöver i en kräm. Och har varit lite sugen, men jag vet inte riktigt. Googla den här, den är definitivt sugen. Och den här är också jättedyr, så det var väl ändå helt okej kul. Nu hoppas jag att 25an är rolig alltså. Annars blir jag ledsen. Jag blir nog ledsen tror jag. Ja. Nej, det här är det som min kompis Emma säkert vill ha. Och det intresserar inte mig supermycket. Det här är alltså från Le Labo. Deras Another 13 Eau de Parfum. I 15, det är en unisex scent. Gud vad lyxig kork. Okej, okay, måste jag göra det här. Det här är en jättetung kork. Den här kommer Emma att gilla. Jag blir jätteglad. Jag älskar att samla parfymer och tända ur de här kalendrarna. Hon blir så glad. Det här är i alla fall Ambroxan, Jasmine och Moss. Som är en Dirty Note Blend. Spännande. Alltså jag måste säga, jag var inte jätteimponerad utav Liberty förra året. Och jag är inte heller jätteimponerad utav Liberty i år. Med det sagt så tycker jag att den har, värdet är ingen snack om saken. För mig finns det en del saker som sticker ut. Till exempel Davines, Olaplex, Dermalogica. Jättetaggad för oss med den här parfymen. Även om jag mest taggad på att ge bort den. Sen är jag taggad på det första serumet som jag inte heller tänker bära upp som var sönder. Också läppbalsamen är jag taggad på. Men jag tror inte att det är så många fler än jag som tycker att tre läppbalsam är superkul, om jag ska vara ärlig. Men tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag öppnar som sagt upp till 100 adventskalendrar i år. Allt är skönhetsrelaterat, det är superkul. Glöm inte bort att använda mina reklamlänkar. Jag har ingenting till Liberty, men på mina andra videor om det är så att ni bestämmer er för att handla någon och ta hand om er där ute. Så nu vet ni det, att om jag är borta lite sporadiskt framöver så är det som sagt för dödsfall i min närhet. Så att jag hoppas att ni har det bra, så syns vi igen snart. Hejdå!